Då ska vi se här. Om talet först adderas med 16 och summan sedan fördubblas blir resultatet 40. Så jag börjar med ett antagande. Antag att talet är x sådär. och så adderar jag talet med 16. Så jag tar x adderat med 16. Den här summan som jag får här fördubblas så då får vi sätta det här inom parentes och multiplicera med 2. Och resultatet blir lika med 40. ska vi lösa vad talet är. Jag börjar här faktiskt att dividera med 2. Det tror jag kommer att gå enklast. Då kommer den multiplikationstvån och den divisionstvåan att ta ut varandra. Och kvar har jag x adderat med 16 och det här är lika med 20. Sedan så får jag subtrahera med 16 på båda sidor och får att x är lika med 4.